nej, och i det här från atleterna, som ni har märkt för det här laget så har ju vi tyvärr åkt ut. Men vi har ju en annan liten tävling som vi tänkte få igång nu, eller en annan utmaning, och det är att starta en insamling för Sunday Supermarket så att vi ska få till din dröm i alla fall i vårt mål. Så jag tänkte att vi ska börja presentera lite vad Sunday Supermarket är för någonting. Vill du börja berätta vad kommer supermarketen ifrån? Vem så är supermarketen? Sunday Supermarket, den idén kom till mig när jag precis skulle lämna och åka från Nigeria. Ungefär en månad innan när min morsa hade sålt halva sitt supermarket. Och då sa jag till henne liksom, det är lugnt mamma. Jag kommer bygga en ännu större supermarket till dig. Ge mig en vecka bara i Europa. Och då var jag ganska kaxig liksom, men jag visste ingenting när jag var liksom barn. Men det är varför jag vill liksom, varför Sunday Supermarket har kommit liksom, det är för att jag vill ge tillbaka till min morsa. För att, inte bara för att hon är min morsa, och det är mer för att jag vill ge tillbaka det hon har gett mig. Även fast hon inte har varit där liksom, min barndom och min, min ungdomsliv och tonåren och sånt. Men så har hon ändå funnits här på telefon. Mm. Och din mamma, hon sålde alltså sin supermarket som hon hade nere i Lagos i Nigeria för att du skulle få möjligheten att åka till Sverige. Och leva ett bättre liv här och få större möjligheter. Ja. Det är fantastiskt stort och det är jättehäftigt. Och det var ju en sån fråga som kom upp i programmet när du och jag träffade varandra. Och att få veta en sån grej, att få höra det för mig som har haft en väldigt trygg uppväxt, var någonting som verkligen triggade mig att göra det här. Så att förhoppningen är att fler av er där ute ska vilja vara med och hjälpa oss på den här resan. Det är inte många kronor ni behöver offra för att vi ska kunna få en stor dröm för någon som har kämpat för att komma dit här idag. Men om vi tittar på, hon hade en supermarket och hon sa det där för att du skulle få åka hit. Och idag har hon ungefär hälften kvar av det som var innan och inte så mycket varor kvar. Mm. Så ditt syfte, eller det vi vill få till, det är alltså att vi vill kunna åka ner dit och bygga upp den. Kanske bygga ännu större och göra ännu mer. Mitt liksom, syfte med det här är liksom att kunna bygga upp den åt henne så att hon känner liksom att hon inte har skickat mig till exempel till Europa för hon här. Jag vill kunna bevisa för henne att hon har gjort något rätt. Mm. Och bevisa för min pappa. Han kan inte se det, men han kan i alla fall höra det. Mm. Innan, i och med att han är blind. Exakt, i och med att han är blind liksom, och han är gammal. Liksom, så jag vill liksom kunna bevisa för honom och mina syskon liksom, att jag har kämpat. Jag har inte bara varit i Europa bara för att leva livet. Jag har alltid haft min bakhuvud liksom. Mm. Så det är liksom det som är syftet liksom, att jag verkligen ger tillbaka det de har gett mig för flera år sedan. Mm. De har förlorat en son under flera år dessutom. Jag tycker det är väldigt fint. Så att jag hoppas, titta gärna runt på hemsidan. Det finns mer information om oss. Det finns mer information om Sunday och hans liv och uppväxt och tid. Det finns mycket intressant information och fakta att ta reda på där. Så att titta gärna runt på hemsidan och snälla, ge en krona. Det kommer hjälpa oss en lång väg. Vi lovar att visa precis vart varenda krona tar vägen, vad ni har skänkt och vad vi gör med varenda öre. Och förhoppningen är att vi så småningom kan åka ner dit tillsammans och göra en resa och dokumentera vad vi åstadkommer där nere. Och går det här vägen så kan det finnas fler roliga projekt att göra framöver. Så jag hoppas att ni är med och stöttar oss och fortsätter titta på atleterna så länge det går. Och må bästa man vinna. Ha det bra! Thanks, man.